Starten är 19 eller så är vi ordningen. 20 Axelina Pettersson Hägström kollar sig beredd och börjar efter 21. Lilla Olsson. Julia Magnusson, välkommen till långhoppningen. Mot fel är tiden 74,45. Startande startar med 19, Louise Sjöqvist, Sanni 571 ifrån Bildals Riklund. Startsignal för start med 10, Louise Sjöqvist, Sanni 571, tid för Bilda och Sveiklubb. 11, Sofie Lundgren, skålar sig beredd. Alva Wikström Lejon fick noll fel i tiden 80,89. Det var den tredje nollan i klassen. Thank you.